Wendy fixar biffen. Åh, oh, Wendy, kolla! En sekund, jag studerar månen. Wendy, kan du hjälpa mig att komma loss? Mm. Har ni sett kratrarna på månen? De liknar ögon, eller hur? Lady... Jag får se. Jag är expert på flätor. Om jag gör så där och sen så... Aj! Wendy! Hjälp! Vad håller ni på med? Okej, jag ska nog få loss er. Framåt! Ah! Vad roligt! Man blir helt snurrig. Precis som en karusell. Vi ska åka ännu fortare. Oops! Det är en knut på repet. Wendy, kan du hjälpa oss? Kan inte du lösa upp knuten där borta? Har ni tänkt på att månen ler? Wendy och hennes måne. Hon är alltid uppe bland molnen. Hon lägger ju inte ens märke till oss. Hon är inte någon bra kompis. Hon tänker bara på sig själv. Hon vill inte hjälpa oss. Kan du gå och hämta Missy? Jag vet inte ens var jag ska börja. Vill du att jag hjälper dig laga den? Kan du det? Det är väl knappast svårare än att ta examen i astrofysik, eller hur? Ratten ska sitta längst fram. Men det där är hjulet. Ja, hjulet ska sitta vid marken. Hur många hjul har vagnen? Fyra. Ska jag hjälpa dig? Ja, gärna. Jag löser det. Det behövs bara justering här och lite skruvande där. Jag fixar det. Det är sånt man gör när man är superbra vänner. Tada! Ingen orsak, kompis. Du kan räkna med mig i alla lägen. Den ska sitta där. Och den där. Och den här. Behöver du hjälp? Nej, tack. Jag är nästan klar. Det här blev ju helt perfekt. Nu ska jag hjälpa min supervän Lady. Du måste hjälpa mig att laga min bil. Den funkar inte. Kolla hur Wendy lagar staketet. Nej! Jag ska plocka upp dem. Det är rena katastrofen. Wendy försöker hjälpa oss, men på det här sättet är vi snart en del av staketet eller av ett hjul. Någon måste säga åt Wendy, sluta. Jag vill hjälpa till! Du är min vän! Behövs inte. Jag ska fixa det här nu. Ja. Tack. Min bil funkar. Stort tack, Missy. Jag borde ha bett dig om hjälp att laga allt. Jag är ju en katastrof. Nej, men jag är bra på sånt. Vi kan fixa saken tillsammans när du får lust. Och vet du vad? Du är inte alls en katastrof. Du är expert på stjärnor. Och jag vill gärna lära mig av dig. Kul! Ja! Magic Tears! Nu kan vi ju studera månen tillsammans. Det är superhäftigt. Wow! Ingen fara på taket, Winnie. Jag ska laga den. Nej!